Hej på er! Jag heter Johan och jag är här ute och letar efter en tiger, en speciell tiger. Dorje. Dorje som ni har läst om. Och jag ska komma till Norberg för att berätta om Dorje. Höra vad Dorje säger. Där är han. Shh. Jag är inne i den här lilla dungen, har ni sett? Ser ni honom där inne? Jag ska gå in och prata med honom. Dorje! Hej Dorje! Hej! Ni ska få en uppgift. Vad är det du vill? Jag vill att ni gör ett djur. Jag pratar med Dorje. Djur med mönster. Ja. Visst kan vi göra det. Ett fint mönster. Jag ska hälsa er det. En kompis. Så du menar att de ska göra en kompis till dig? Mm. Med ett mönster? Ja. Ja. Och vad det den kompisen kan göra för att muntra upp dig? Ja. Vill ni det? Gör det. Och så syns vi i Norberg den 20 och 21 maj. Nu ska ni få se. Nej, Dorje, spring inte iväg! Det är ingen... Oh. Ha, vad säger ni? Dorje sprang iväg. Hej då, vi syns i Norberg. Hej då.